Åh, jävlar, vad nice! Au. Tja, nu är vi på Freemovr och tänkte hoppa lite så att... Ja. Wow! Okej, vad ska du köra? Jag har double back till double full. Okej, kör då. Double back till double full. Oj, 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 vad fint. Jag hoppar här, så ska jag hålla så som man ska göra en dag så. Är du säker? Ja, jag tror det. Ja, kör då. Jag hoppas på att jag inte landar på knäna, det är svårt. Alfred! Döda inte väggen! Jag gled, okej? Okay? Okej! Okay. Kör då Gunnar! Oj, oj, oj! Alltså till en matta, alltså vad fan? Okej, okay. Utan. Ja, okej, okay, utan. Bra, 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 bra! Kan du ge en bolt? Nu är det så att bara jag och Hampus hoppar runt och skuttar lite för att Melvin och Vincent har utbildning med en jävla kille så att det blir säkert jättebra. Woho! Nice! Och planen är att jag ska springa här, göra en bolt för att landa upp här. Ja, hoppa upp, göra en catchway. Sen bara springa här och göra en hål full. Okay. En bollpull är lite konstigt, tycker jag. Men alltså, men idiot! Jag fattar inte, jag kunde det förut. 10 försök! Jag har kört 2 gånger. Kör! Ja, det var inte så svårt. Det var inte nice. Nej, men du tappade din keps. Jag vet! Ja. Ja, fan långsamt alltså. Vad kommer hända? Jag vet inte, men det kommer bli roligt. Hehehe.